Ett Lils Nessie följer det bakom. Det gör två Janne, tre Safira Rod. Där bakom även fyra Shaggy följt av fem Bysen. Ett Lils Nessie har då två varv till mål. Där bakom två Janne som jagar som tvåa, som tredje häst, tre Safira Rod. Där bakom fyra Shaggy följt av fem Bysen. Luckan ner till sex Dine S. Avslutar, det gör sju Mormors Hercules. Vi kommer ur den första svängen. Det är ett Lils Nessie som leder tåget. Där bakom är det två Janne som jagar som tvåa. Som tredje häst följer tre Safira Rod. Längre ner som fjärde följer fyra Shaggy följt av fem Bysen. Lucka till sex Dines, större lucka till sju Mormors Hercules. Då galopperar ett Lils Nessie i ledningen. Två Janne har då hämtat in gratismetrar. Lucka ner till tre Safira Rod. Ett Lils Nessie för två Janne som nu kommer upp på utsidan. Vi kommer upp till 500 meters passeringen och då klockar vi ett Lils Nessie. Gör det till 2.22. Då är det två Janne som tar över ledningen för ett Lils Nessie. Diskvalificerade med ett Lils Nessie, Lova Öström. Följer då som ny tvåa. Det gör nu tre Safira Rod. Följer det i andra spår. Det gör fyra Shaggy, invändigt fem Bysen. Lucka ner sedan till sex Dines, sju Mormors Hercules. Galopperar fyra Shaggy. Det är ledning för två Janne. Sedan följer diskad ett Lils Nessie. Följer då som tvåa. Det gör nu fem Bysen som har satt upp farten vid andra spår. Har med sig fyra Shaggy. Där invänder tre Safira Rod. Lucka ner till sex Dines, sju Mormors Hercules. Ida Alby på väg till 1000 meter tillsammans med två Janne som har hand om klar ledning. Längre ner där är det fem Bysen som tar upp jakten. Men vi kommer upp till 1000 meter. Vi klockar ett varv till en kilometer som ligger i krakterna kring 2.11. Två Janne fortsatt med ledning har stockat lucka. Stor sådan till konkurrenterna med snart varvet kvar till mål. Fem Bysen tar upp jakten. Där bakom finns fyra Shaggy nu som tredje. Som fjärde följer tre Safira Rod. Snabbt bakifrån nu är duon sex Dines, sju Mormors Hercules. Ledaren med varvet kvar. Två Janne med jättelucka till konkurrenterna. Där följer fem Bysen. Så börjar skapa lite luft ner till tredje hästen, fyra Shaggy. I ryggen tre Safira Rod, via andra spår, sju Mormors Hercules. Invändigt sex Dines som avslutar invändigt. Då har Ida Alby snart 800 meter kvar till mål. Två Janne med jättelucka ner till konkurrenterna. Skiljer drygt 100 meter. Där bakom fem Bysen just nu som tvåa. Skapar tiotalet meter till fyra Shaggy. Där bakom finns tre Safira Rod. Följer det gör gott gående spåren nu. Sju Mormors Hercules invändigt sex Dines. Men det är två Janne som har dragit undan rejält för sina konkurrenter. Fem Bysen är den som tar upp jakten. Mitt i banan nu i tredje spår. Sju Mormors Hercules. Snabbt framåt sex Dines. Kvar som trea för stunden. Fyra Shaggy avslutar hela. Diskvalificerad nummer sex Dines. Julia Handel. Vi har halvvarvet kvar till mål och för två Janne som har luckan ner till fem Bysen. Följer via spåren, det gör sju Mormors Hercules där invändigt, fyra Shaggy. Avslutar det hela, det gör tre Safira Rod när ledaren nu kommer in i slutsvängen. Två Janne fortsatt med jättelucka, gott gåendes nu sju Mormors Hercules. Där invändigt fem Bysen, fyra Shaggy nu som fjärde. Vi är i mitten av slutsvängen tillsammans med två Janne som leder i andra spår. Testar sju Mormors Hercules som har en bra bit fram till ledaren. Följer invändigt, gör fem Bysen nu som trea. Som fjärde häst, fyra Shaggy. Längre ner och avslutar tre Safira Rod som femte. Men det är två Janne som har klar ledning mot upploppsrakan. Tar upp jakten längre bak, gör sju Mormors Hercules som har cirka 100 meter fram. Följer det bakom, det gör fem Bysen som trea. Som fjärde häst, fyra Shaggy följt av tre Safira Rod. Upploppsrakan ser ut att vara klart för två Janne. Ida Alby som har jättelucka till konkurrenterna. Sju Mormors Hercules inför upplopp. Där bakom fem Bysen som klar trea. Men segern är klar. Det är Ida Alby som går mot dubbelseger. Hon gör den här gången tillsammans med två Janne.